free. Det vi ser här idag är ju idrottslektion. En idrottslektion, ja. Där vi har kopplat upp fyra stationer med Makey Makey. För att få in IKT mer i idrotten. Precis, så vi jobbar lite grann med lite hoppa, lite balansera, samarbete och lite dans. Med de här sessionerna vill vi väcka nyfikenheten ju för Makey Makey hos eleverna och få möjlighet att använda det i andra ämnen senare. Vi fick många kommentarer igår redan om att de ville lära sig att funka och hur man kopplar och så här. Om det är lätt eller svårt. Lätt. Det är väldigt lätt. Absolut. Mm. Till och med nyårslärare är klara. Till och med. Makey Makey, som jag använder för att koppla ihop allting. Fettbörs, satsbräda, med mera. Jag använder också krokodiltänder, kopplat till kablar. Och föra det vidare här. Väldigt enkelt. En urspin, så är det igång. Så ser kortet ut. Free.